I boken så finns det delkapitel som heter motsatta vinklar och komplementvinklar. Den anger förhållande mellan sinus och cosinus. Och den anger det här, ska vi se här. Jag ska kopiera det de skriver i boken här. Sinus 90 grader minus V. Och cosinus, oj, det är lika med cos V. Det går inte så bra att skriva sånt som man tittar i boken, va? Så här. Sinus 90 grader minus V är samma sak som cosinus V. Och det är en av dem. Den anger ett förhållande mellan sinus och cosinus då. Alltså. Sen har vi också att cosinus 90 grader minus V, det är lika med sinus V. Det är ganska enkelt att motivera de här med hjälp av enhetscirkeln. Man kan kladda upp lite saker i enhetscirkeln och hitta lite grejer här. Men vi behöver inte motivera dem nu, för att vi har våra additionssatser. Och vi kan bevisa dem här med hjälp av additionssatserna. Och det är en av styrkan med dem då. I boken dock så introducerar de här. Det står så här. I boken så introducerar de här innan dem. Och då kan man inte ha någon som helst aning om att det stämmer. De försöker göra lite, de försöker visa lite lätt här. Men det här är ju inget bevis. Och varför nöja sig med det här när vi kan göra ett bevis på det, tänker jag. Så då ska vi såklart göra det. Sen skriver de också här att sinus minus V är lika med minus sinus V. Och det brukar man säga, det är udda funktion. Det här gäller till exempel för, det gäller också för x upp till 3. För x upp, vad ska vi se, minus x upp till 3 är faktiskt lika med minus x upp till 3. Så då. Som en notis, det är en udda funktion. Och sen kommer vi till cosinus, det är ingen jämn funktion. Man säger att cosinus av minus v är lika med cosinus av v. Den har vi också. Och skriver en klammer, dumt av parenteser, borde ha haft en klammer här. Så, det gäller för jämna funktioner med. Och uppe till 2 är en sån jämn funktion. Så att minus x uppe till 2 är ju faktiskt exakt samma sak som, vi kan skriva tre streck här. Faktiskt identiteter eller de här. De är väldigt mycket lika med. Så understruket likhetstecken, jättelika. Ja, minus x upp till 2 är ju samma som x upp till 2. Så det är lite analogi här. Cosinus är en jämn funktion, sinus är en udda funktion. Så man kan bryta ut ett minustecken, kan man tänka. Och man kan bryta ut minus, så kommer den från där framför. Vi kan kasta in den där också, så blir det minus v. Så kan man se det. Men vi ska försöka visa de här nu med additionssatserna. Jag kommer aldrig ihåg additionssatserna utan till. Det behöver inte ni göra heller kanske. Inte dumt att kunna dem, men vi har ju boken eller vårt formelblad, va? Så kan vi titta här i boken. Och på mina prov får vi ha med oss boken, så det är ganska käckt. Ser man den biten här, det är ju fantastiskt. Ska jag försöka använda någon av de här då? Ska vi se. Om vi tar den här första. Ska vi se. Titta på den, sinus 90 minus V. Då vill vi använda den kanske. Men det känns ju käck. Sinus U minus V. Och så säger vi att V är lika med V. Och så säger vi att U är lika med 90. Så vi gör det här nere. Ska vi försöka använda den här då. Och då säger den ju att sinus 90 grader minus V. Den är tydligen enligt den här satsen lika med sinus 90 gånger cos V. Sinus 90 gånger cos V. Och så hade vi minus. Minus cosinus 90 gånger, ska vi se här, sinus V, och det är den. Sinus V. Men sedan tidigare vet vi att sinus 90 är ju 1. Är man lite osäker på de här vanliga vinklarna, den här är 0, kan man alltid titta på enhetscirkeln. Enhetscirkeln är bra för att få en så här intuitiv uppfattning om hur det ser ut, va? Så jag tänkte vi ska rita en sån nu. Det är ju alltid käckt. Så kan man tänka att cosinus var ju x-värdet och sinus var y-värdet. Så om vi går dit bort, då måste ju sinus vara 1 här uppe. För y-värdet är ju 1 efter 90 grader. Den här vinkeln är ju 90 grader, va? Vi räknar ju alltid från den positiva axeln. Så går vi i positiv riktning, 90 grader upp dit. Ja, då är ju sinus 90 grader ju 1, va? Det är ju svinkäckt.
Och sen så går vi hit bort cosinus 90. Det är ju x-värdet, och när vi är där borta då är x-värdet 0, va? För vi har inte rört oss någonstans, då är ju x-värdet är ju 0 här. Så att därför är det där 0. Och kvar här får vi bara cos v. Och 0 gånger någonting är 0, så det blir bara cos v kvar. Vilket betyder att den är lika med den. Och då har vi bevisat det här, va? Med hjälp av additionssatsen. Sen kan man göra samma grej på de andra här. Man kan, om man ska göra den här till exempel, så kan vi skriva 0 minus v. Då får vi sinus 0 minus v, och så använder vi samma den igen. Och så kan man titta på den här, och kan vi skriva cosinus 0 minus v. Och så, ja, så använder vi additionssatsen bara. Och då gäller det att använda rätt additionssats här då. Här till exempel, om vi tar cosinus 0 minus v. Det är samma som cosinus minus v. Här då, va? Skriver vi 0 minus v, och så använder vi bara den här additionssatsen, så kan vi visa den också. Och vad vi också kan visa, som jag inte tänker göra, det är ju formeln för de här dubbla vinklarna. Tydligen så är det så att sinus 2v, det är lika med 2 sinus v cosinus v. Och man kan ju tänka att den här biten är sinus v plus v, va? Så kan man använda additionssatsen för den. Samma kan vi göra med cosinus 2v. Cosinus 2v kan vi tänka är cosinus v plus v. Så här. Cosinus 2v, v plus v. Och så har vi additionssatsen på den, och förhoppningsvis får vi fram det här då. Så det kan ni få göra själva. Det behöver ni inte ha mig för att göra. Det klarar ni alldeles utmärkt själva. Sen var det väl nog inget mer än jag ville visa nu, tror jag. Det var nog allt för. Ja, det var det. Tack.